Hej, jag heter Kerstin Jansson. Jag är 54 år ung och har jobbat här på Vitrolife sedan 2008. Jag jobbar i produktion på Vitrolife. Det här är det bästa jobbet som finns. Jag älskar mitt jobb. Det är det viktigaste jobbet som finns. Och det vet jag eftersom det viktigaste i livet för mig har jag fått tack vare Vitrolife. Jag och min sambo, vi träffades 1992 och vi ville ha barn ganska fort, men så blev det inte. Livet ville annorlunda, men 1999 så fick vi möjligheten att pröva på IVF. På Alla hjärtans dag år 2000, då hade man lyckats se till så att embryo skulle klara sig hela vägen. Och den 11 november år 2000 så kom Klara in i vårt liv. 25 år har vi kunnat hjälpa till att skapa familjer. Därför så har vi som jobbar här på Vitrolife det viktigaste och mest betydelsefulla arbetet som finns. Och det är att se till att andra familjer också kan bli kompletta som vår familj blev tack vare Klara.